Hey Feuer und willkommen zu einem neuen Video auf Spiele mit meinem Nixax Kanal. Ja, wie ist der Neuling, den Herr Pinguin, som kleckt das über Ägget, som wir visade i en tidigare Video. Och nu märkte jag Neuling att den har ju krumpt jättemycket. Jag ställde den ju in i fönstret. Den hade ju legat i vatten tidigare och så hade den ju växt väldigt mycket och blivit stor. Och nu om man tittar nu hur liten den är nu, kanske kan vi visa sen en före och efterbild. Ja, där ser man väl att pinguin är mycket, mycket mindre. Den har verkligen krympt. Alltså om ni har ett sånt ägg som man kan kläcka hemma och alltså så fort man lägger det i vatten så börjar ägget kläckas och sen växer grejen in i ägget. Och ja, jag vet inte hur ofta man kan nu lägga den här pinguin in i vatten och torka den sen igen. Om den slutar någon gång att suga upp vatten. Jag är i alla fall väldigt fascinerad över, ja, det är lite som obispärlor faktiskt, som kan man också lägga in i vatten. Och sen torkar de igen så krumpar de också. Och jag kommer ihåg att den var så här stor ungefär. Och nu är den bara så här. I alla fall minst en tredjedel mindre än vad den var tidigare. Ja. Och ja, en rätt så rolig sak. Och alldeles förvånad att det fungerar verkligen med vatten och att den krumpar sen igen. Men ni har ju kanske även själv en sån hemma och har kanske även testat själv att lägga den i vatten igen och sen torka den efteråt igen. Kanske vet ni då hur ofta man kan göra det? Funkar det ofta? Ja, i alla fall om ni gillade videon, ge mig gärna en tumme upp. Lämna några kommentarer och glöm inte att prenumerera på vår kanal, så ses vi nästa gång igen, hoppas jag. Hej då!